kommer tåget. Wow, nej. Den. Wow, vilken vagn ska vi på? Vi går lite. Vi går på det här. Här går vi på. Gå. Med sin kamera. Wow, vi är själva. Yay. You got me. Vill man vinna för? Vi har ätit. Jag har ätit. Vad har du ätit? Då, pölsmannen. Jag åt en fransmannen med dressing. Och när jag inte kastade upp, jag tog fransk dressing. Här fanns ju en dörr. Det är dörren, det stängs inte. Och sen så åt jag åt en mos åt jag. Nu sitter vi här bredvid kapten. Eller trådkapten. Ja. Sen så har jag köpt en pärl. Hej.